Okay. Vad heter du och vilka parti ställer du upp för? Jag heter Mikael Hiltunen och jag ställer upp för Socialdemokraterna SDP. Ubo kommunen för bättre boendeservice för personer med utvecklingsstörning. No, boendeservice. Det är viktigast att den en sån service att den som behöver sån service till att känna sig trygg. Och det där också att man blir hörd när det gäller de tjänsterna, att man beaktar de behov som man har. Men så att reformen kommer det att komma nya boendeproducenter. Hur bör man kontrollera att det sköter sig? Man måste ha väldigt strikta kriterier där i den där anbudsfasen när de som erbjuder de här tjänsterna skickar offerter, så offerterna måste framgå tydliga kvalitetskriterier, och man ska inte välja det billigaste utan det som verkligen erbjuder, som uppfyller språkliga och andra krav som man har på den där servicen. Idag är det en lång process att anställa en personlig assistent åt sig, vad staden gör så att det skulle bli lättare att få mig, eller för mig att få en assistent. Jag hoppas att det här SOTE-reformen, om man nu ser något positivt med det, att man då skulle kunna ha en större pool av assistenter, och man också skulle kunna, om det är landskapet som ansvarar för det, så då kanske man kan lättare fixa en assistent om man har fler personer att välja mellan, men det återstår att se. Ja. Och sen att det där som jag har frågat av Borgå stad, och att man skulle få det där, vad heter det, sådant kort, att man har beviljad assistent. Mm. Nu har jag bara sådant papper som jag utav Borgå stad, att jag är beviljad ett assistent. Mm. Och dessutom ska jag ha det med anställd. Det har jag frågat 2-3 gånger, men då säger jag bara att det de vet om det, men då kan inte göra någonting. Tar det länge till få ett sådant beslut sen då? Då när hon skrev det pappret, så då tog det så länge, för att jag sa att jag ska ha det hastigt för vi måste på en konsert. Mm. Då tog det bara dagar, men det där, men liksom att det där. Ja. Men det där, att jag ändå släppte pappret med sig och ställde. Det skulle vara ett kort som de skulle kunna, men de inte. De vet om det, men de inte, så att de kan inte göra det. Ja. Det var det på staden.